Hjärtligt välkomna till föreläsning i kursen 1DV022, klientbaserad webbprogrammering. Ska se om Mats lyckas byta bilder med så att jag ser att allt fungerar, för jag blir lite nervös när den byter. Ja, men titta, nu syns jag också. Och då ska jag gå, var ska jag stå någonstans? Jag ska stå här, ska jag stå typ så. Så, nu syns jag med. Ja, nu har vi bytt sal igen. Får vi se vad ni tycker om den här salen. Vi kommer att kasta oss runt lite. Jag tycker inte om den här för att det går bara att sänka det där bordet men inte höja. Så kommer att se lite märkligt ut. Jag tror jag inte ska stå koda för mycket för det hade blivit lite svårt. Nu är min tanke idag att vi ska dra igång med huvudsakliga delen av den här kursen. Egentligen en direkta fortsättningen på ett DV021. Alltså vi ska börja med att programmera och vi ska börja med att programmera för webbläsaren nu då. Nu släpper vi det här med Jekyll och Docker för ett litet tag. Ja, titta. Hjälten har sprungit och hämtat min sticka. Vågade inte mig på den språngmarschen en gång till. Och börja fundera på det här med JavaScript, och vi ska fundera på hur JavaScript exekveras i webbläsaren. Det skiljer sig lite åt hur vi är vana nu i Node, där vi har jobbat tidigare. När vi går in i webbläsaren så finns det ett antal saker vi måste tänka på. Det mesta är sig likt. Ni kommer att känna igen er till 95% när ni kodar. Men det finns vissa skillnader och de ska jag belysa lite idag då. Om vi går över och tittar på vad vi ska prata om idag, så tänker jag att i och med att vi ska börja med att prata om programmering i webbläsaren, så behöver vi kika lite på webbläsaren också. Vad innehåller webbläsaren? Vad har vi för interna komponenter? Hur kan man jobba med utvecklingsverktygen i webbläsaren och lite sådana där saker? Och sen går vi över och så tittar vi också på då mer specifikt hur vi jobbar med JavaScript i webbläsaren. För ni är vana vid att jobba med webbläsaren nu. Ni har gjort det i webbteknik 1 och då i form av HTML och CSS. Men nu ska vi kika lite på JavaScript-bitarna. Hur laddar vi in skript? Bör inte vara någon jättenyhet. De olika sätt man kan ladda skript på, i alla fall inte om ni har varit lite vakna när det kommer till att ladda in CSS och stilmallar i webbläsaren, så funkar det på ungefär samma sätt. Men vi har några grejer vi måste tänka på det. Och vi kommer att prata om lite hur miljön är i webbläsaren, vad det gäller att det finns en global miljö som vi ska undvika att skita ner. Och sen kommer vi titta på ett verktyg som heter Webpack som vi använder i den här kursen för att underlätta lite i utvecklingsfasen av det hela. Douglas Crockford, ett av många som det är skägg kopplat till den här JavaScript-communityt, har sagt så här en gång i tiden att the browser is a really hostile programming environment. Har ni tittat på något av Crockford förresten? Har vi haft det i 021? Det borde jag veta, men har vi haft referensföreläsningar så med Douglas Crockford eller nej? Ni ser helt frågande ut. Ja, men Douglas Crockford, Douglas Crockford är som sagt ett av de här skäggen som har haft mycket att säga till om i JavaScript-communityt. Brendan Eich är den som skapade JavaScript en gång i tiden, men den kanske som har varit mest utåt och åkt på konferenser och pratat kring JavaScript har varit Douglas Crockford. Han, nu minns jag inte var han jobbade innan. Var det på O'Reilly? Nej. Han jobbade på något företag. Men sen så tror jag han gick till PayPal. Och anledningen till att han gick dit, det var för att de sa i princip: här, du får så här mycket i lön, du får göra precis vad du vill. Bara liksom jobba hos oss. Så han, jag tror han jobbar fortfarande ganska mycket med liksom att utveckla JavaScript och sitter lite i kommittéer och sådana där saker. Han också som har som han själv säger, upptäckt den här standarden JSON som vi kommer komma in på. För jag tror inte vi har pratat om den redan i 021. Men vi kommer komma in på en standard där också kring att föra över data som heter JSON. Men vad säger han? Jo, att browsern är en väldigt fientlig miljö att jobba i. Och det är ju som så att när ni har suttit i 021 och jobbat, så har ni jobbat på er dator
i Node på er dator. Ni har full kontroll på vilken Node-version ni har installerat och vilka paket och vilken version av Linux eller Windows eller vad det kan tänkas vara ni kör det här på. Ni har full kontroll. Funkar programmet dag ett och ni kör det dag två så börjar det fortfarande fungera och allt annat lika. Webben funkar ju inte riktigt på det sättet när vi kommer till användarnas webbläsare. För helt plötsligt så har vi en mängd olika typer av webbläsare att ta, eller i alla fall olika tillverkare av webbläsare att ta hänsyn till. Här kan det till och med vara som så att folk har skrivit sina egna webbläsare. Vi kan bara utgå ifrån att det finns egentligen hur många sätt som helst att konsumera de här applikationerna ni skriver. Och det gör ju att den koden ni skriver nu, den körs inte i er trygga miljö längre utan den levererar vi till användarens webbläsare och det är webbläsaren som den här koden exekveras. Nu tror jag inte jag kan rita men annars brukar jag ju rita på den här, inser jag. Jag brukar ha en sån här fin smartboard och så brukar jag rita så då får ni försöka hänga med ändå här nu då. Men vad är det som händer och hur har vi jobbat tidigare? Jo, vi har varit på servern, den här gula. Även om servern i ett fall har varit er lokala dator så är det ändå på servern vi har varit så att säga. Ni har skrivit era program och ni har kört dem där och allting har varit frid och fröjd. Och nu introducerar vi den högra biten i det här som är webbläsaren. Ni har ju jobbat med den här modellen redan i webbteknik 1 egentligen. Då har ni sett till att borta på servern har ni lagt era HTML-dokument, era CSS-filer, era bilder. Sen har webbläsaren gjort vad då mot servern? Vad brukar man säga att webbläsaren gör mot servern? Vad skickar den? Yes. Just det, den gör en request till servern. Precis, och kommentaren är att egentligen så är det en get och det stämmer i första skedet i alla fall så kommer webbläsaren att göra en get request. Vi kommer att titta mer på, ni har använt antagligen get och post ganska mycket i webbtekniken. Allt eftersom vi går framåt här så kommer vi att titta på en härlig mängd andra metoder som vi kan göra anrop med. Men det sker en get-förfrågan till servern och då säger den jag vill hämta den här index.html. Ja. Servern skickar index.html som ett svar, alltså en respons på den här requesten. När responsen kommer tillbaka till klienten så kommer klienten att börja tolka den här HTML-sidan. Den kommer att se att oj, här är det en skriptfil, eller nej, här är det en CSS-fil. Ja, då kommer servern, klienten, att skicka en förfrågan till servern. Hej, jag vill läsa in den här CSS-filen. Jajamän, servern, ta CSS-filen. Skicka till klienten. Klienten fortsätter att generera upp den här sidan, hittar en bild. Klienten frågar servern, hej, har du den här bilden? Jajamän, och så skickar den upp den till webbläsaren och så håller det på. Request, response, request, response, request, response. Så vi kommer att titta på det här lite senare, men tittar man i webbläsaren hur det där ser ut och går in på till exempel en sida som lnu.se så är det ju mängder med anrop. Request, response, request, response för allting som sker då. Då kan man ju, när man nu ska börja, för ni har ju jobbat med det här väldigt statiska innehållet i form av HTML. Ni skriver en sak här, borta på servern, och sen är det alltid det som levereras till alla klienter. Det vi ska börja titta på nu är ju att börja bygga applikationer, och när vi har applikationer så behöver det här innehållet som kommer från servern kunna anpassas, dels utifrån vilken klient det är. Till exempel är man inloggad och sådana här saker så vill man kanske skicka olika saker till den här klienten. Men vi vill också kunna leverera lite mer avancerat innehåll som vi kommer göra i den här kursen. Det traditionella när man bygger webbapplikationer, det kan ju vara att man på servern så har man dynamisk, eller man har serversideskript helt enkelt. Alltså man har kod som körs på servern och gör saker beroende på hur det här anropet ser ut. Till exempel kommer en post från klienten med en massa data, då har man ett skript på servern som ser att okej, här kommer en massa sån här information, det ska jag trycka in i en databas någonstans och så gör den det här. Och sen svarar den tillbaka till klienten med en HTML-sida som säger att allt gick bra eller vad det kan tänkas vara när ni har byggt ihop det. Den här typen av serversidetekniker känner ni säkert till, många av er. Ni har ju talat om POP, ASP.NET, JavaScript som vi kan köra,
olika typer av Python och Flask och olika ramverk för liksom att jobba med serversidekod. Det är ett sätt att bygga dynamiska applikationer på. Nackdelen med det sättet, om vi ser som traditionellt, det är ju att varje gång vi ska få någon ny och ändra staten i vår applikation så skickar vi förfrågan till servern. Servern genererar en ny sida som den skickar till klienten och så håller man på sådär. Men det är liksom det riktigt klassiska sättet att bygga webbapplikationer på. Det kommer vi att titta på i de här utbildningarna, men det kommer lite senare. Andra sättet att bygga applikationer på, det är att vi ser till att servern levererar hela applikationen upp till klienten, till webbläsaren, och så exekveras applikationen i webbläsaren istället. Det är en approach som har blivit populärare och populärare på senare år, senaste 10 åren kanske, någonting sånt där. Att mer och mer görs uppe på klienten. Tittar ni på Facebook idag till exempel, så laddar ni, när ni går in på Facebook så laddar ni i princip en sida, sen laddas i princip nästan aldrig den sidan om, utan allting ni gör inne när ni är på Facebook, det sker här uppe på klienten, och så hämtar klienten data från servern när den behöver den typen av data. Och det är här JavaScript kommer in i bilden. För ska vi koda uppe på klienten, då har vi idag ett språk att göra det med, och det är JavaScript. Från början fanns det fler språk, Visual Basic och lite sådana här goa grejer. Men idag är det uteslutande JavaScript som är inblandad på ett eller annat sätt. Sen finns det lite WebAssembly och så här som vi kommer in på sen, men det är lite parenteser. JavaScript är språket för webben och för webbapplikationer. I den här kursen så är det vi kommer att fokusera på. Vi kommer att skapa applikationer för klienten. Just det, nu gick jag händelserna i förväg. Jag vill köra lite handuppräckning och så vill jag se vad ni... Jag ska göra en liten... Jag har inte förberett, det skulle jag ha gjort. I Slack här, jag slänger upp en snabb poll. Går snabbt, strax klar. Firefix heter den inte. Och... jag vill helt enkelt ha svar på frågan här nu då, vad ni använder för webbläsare, och då får vi på campus köra lite handuppräckning. Hand upp, hur många kör Internet Explorer? En? Nej, ångrar sig. Internet Explorer är nog idag att inte att anse som en webbläsare i princip, utan vi hoppar den. Men Edge då? Mm-hmm. Ingen som kör Edge. Firefox? Ja, 10%, 20% nästan. Safari. Ja, några stycken. Tor, browser eller något liknande. Eller vad heter den? Tappar jag namnet på den. Jag hörde inte. Opera. Ja, Opera. Är det någon som kör Opera? Nej. Chrome. Ja, där kom väl majoriteten av händer upp. Vi ska se hur det ser ut på distans här. Där har vi en överväldigande majoritet för Chrome. Också Firefox på andra plats, någon på Safari. Sådär, ja. Ni är väl inte helt ovanliga om vi tittar hur det ser ut generellt sett. Det här med att mäta browser, alltså hur populär en webbläsare är, det kan vara lite svårt. Givetvis beror det på i vilket community man tittar. Jag misstänker att ni här har en lite högre andel av Firefox än vad vi har i samhället som helhet, eftersom Firefox tenderar att vara lite populärare bland utvecklare till exempel. Men om vi kikar på hur det ser ut så... Oj då, nu fick inte allt plats på den här upplösningen, men vi löser nog det ändå. Chrome är ju den absolut populäraste webbläsaren, både worldwide och i Sverige. Vi ligger på runt 70% användning av Chrome. Safari god tvåa, så tillsammans med, får man väl säga, Firefox, de delar väl nästan det. Safari lite populärare i Sverige. Nej, det är den inte alls det. Jo, den är populärare än Firefox, men den är faktiskt inte populärare än globalt. Edge börjar, måste jag säga, när jag tittat på siffrorna så har de sakta ökat där, Microsoft. Nu gör de ju en ny lansering av Edge, nya logotypen. Vi kommer att titta lite vad som händer under huven här alldeles strax.
Samsung Internet, ja, den har ingen användning där. UC Browser, återkommer jag till, Opera används väldigt, väldigt lite. Internet Explorer ligger på någon procent, tror jag, om vi skulle kunna bläddra ner där. Så kommer vi se att IE fortfarande har en procent. Men i princip är Internet Explorer ses som ett kompabilitetsverktyg idag. Det är ingen webbläsare, utan det är ett verktyg man i vissa fall måste ta till för att det interna lönesystemet eller vad det kan tänkas vara inte fungerar i någon annan webbläsare. Och i nya Edge så finns det ju inbyggt också stöd för att starta upp en tab med Internet Explorer för de fallen. Så att Internet Explorer kan vi väl i princip begrava numera som webbläsare. Den existerar inte längre. Men så har det inte varit när jag har stått och hållit de här föreläsningarna för om åren. Vad tror ni de där siffrorna är inom parentes då? För det har ni funderat på. Användare för mig. Med en bra gissning. Ja, precis. Telefoner. Jag valde att göra den uppdelningen fortfarande. Jag kommer nog börja ta bort det sen. Men jag har gjort det så här. Siffran utan parentes är desktop. Siffran inom parentes är telefoner. Och nu har jag räknat bort surfplattor och sådär. Kvadratiskt medelvärde. Ja, det var det inte. Det som kan vara intressant att kika på där lite, för det säger en del om den svenska marknaden, va? Det är när vi tittar på Safari när det kommer till telefoner. Där ligger ju Safari på nästan 50%, alltså mer än vad Chrome ligger på. Vilket är en ganska unik marknad om man tittar worldwide. Alltså svenskar i allmänhet tenderar att ha råd att köpa iPhones, kan man väl tolka det där som. Eller så är det helt enkelt så att iPhones är populära bland svenskar. Men runt 50% av webbtrafiken går via Safari. Och således också en iPhone då. UC Browser, någon som använt den? Vet ni vad det är? Jag kör ju den här föreläsningen på engelska för våra internationella studenter. Då har vi många från Kina. De vet vad det är. De får lära mig vad det där är. Det är Alibabas. Alibaba har sin egen webbläsare. Jag skulle inte bli förvånad om man direkt kan shoppa lite i den där webbläsaren och få upp lite goa sådana här rekommendationer beroende på vilka sajter du har surfat på. Sådär. Det är de nog duktiga på. Jag tror de sa att det var lite community kring spel också i den här webbläsaren. Att det var många som använde den för olika typer av spel som fanns inbyggt eller fanns något tillägg till den där webbläsaren för det. Såg ni förresten hur mycket, på tal om Alibaba, hur mycket de sålde för i år på Singles Day? 380 miljarder svenska kronor på en dag. Det är bra. Så kan ni jämföra det med H&M:s omsättning på ett år så får ni se hur stor Alibaba är. Varför behöver vi veta detta då? Varför tar jag upp det här överhuvudtaget? Det är ju så, ja. Ja, så svaret här är att det är egentligen det här som jag var inne på förra sliden, att eftersom det här är en sån här spretig miljö så måste ni veta om att det är en spretig miljö. Vänder ni er till den kinesiska marknaden, då kan ni inte bara ignorera den här UC-browser som på den kinesiska, den är 5% totalt worldwide. Kan ni gå in och titta på hur stor den är i Kina, då är den ju bra mycket större i Kina så att säga. Så att det här behöver man ju koll på när det kommer till att målgruppsanpassa. Och det kan ju också vara bra att känna till att ja, men Internet Explorer, vi kanske inte behöver stödja det längre för det är under 1%. Nu behöver vi liksom inte. Och de under den procenten, ja, vi får kanske bara ignorera det numera. Men det här är ju bara en form av förpackning kan man säga. Alltså att det är Google som gör Chrome och det är Apple som gör Safari, det är deras varumärken på något sätt i webbläsarmarknaden. Vi ska titta lite snart på vad som döljer sig under huven också på de här webbläsarna. Just det, jag kan bara nämna Opera, vår norska webbläsare, har ju rätt så dålig användning i Sverige. Nu kunde jag inte ens se hur många procentenheter det var, så lite var det. Den har en ganska ändå 2% worldwide
Och jag tror faktiskt att det ska vara ett streck där. Jag tror inte den är så stor på desktop, men den är stor på mobile. Och det är för att Opera har alltid varit ganska stor i länder med dålig uppkoppling. Eftersom de har sina proxy som kan ligga och istället för att ni ska ladda hela Facebook till er telefon, så kan man gå via Opera servrar och komprimera dem, minimera bilder och liksom spara datatrafik helt enkelt och skicka ut det här till webbläsaren. Och det kan vara väldigt effektivt i marknader där man har lite äldre feature phones och inte vill använda speciellt mycket datatrafik eftersom den är dyr. Så då är Opera ganska stor. Men i Sverige är det mer eller mindre, används inte längre. Då kommer vi till det här då, att ja, när ni utvecklar, som vi hörde här, så behöver man ju tänka på de här olika webbläsarna. Man behöver tänka på kompatibiliteten i de här webbläsarna. Ni behöver liksom ha någon koll, vad ska vi stödja för webbläsare och så vidare. I den här kursen och på universitetet så kan jag göra det så bekvämt för mig och säga att nej, får ni ta hand om själva, jag bryr mig inte. För här är det liksom att vi har de projekt ni gör, där är vi slutkunder. När ni gör det internt, då ska det funka för oss. Liksom. Det är det. Ni behöver inte, vi bryr oss inte om ni behöver göra en massa anpassningar för att få det här att fungera i Edge eller vad det är. Utan för vår del så ska de här applikationerna ni skriver nu, jag kan väl säga så här, försök få dem att funka i Chrome. Firefox är helt okej också. När ni bygger de här applikationerna, vill helst inte att det bara fungerar i eller i Safari till exempel. Eftersom jag sitter på Linux så kan inte jag exekvera det i Safari. Så se till att få det att funka i alla fall i Firefox eller Chrome. Nu kommer ni att se när vi börjar titta här på kompatibiliteten att Chrome är väl de som har den högsta andelen av bästa stödet helt enkelt för alla API och sådär som ni kommer att använda. De ligger oftast i topp där. Det finns ett antal sajter som kan vara bra att känna till. Nu får jag nästan få göra någon sån här lösning, annars kommer jag ju få skitont i ryggen. Caniuse.com, är det någon som använt den innan? Den kan ju vara ett sånt här standardtips liksom. Oj, så är det va? Nej, är det så på Windows? Nej, är det så? Nej, då gör vi så då. Caniuse.com, här kan ni gå in och så säger ni att ni ska använda något nytt fint API eller någon CSS-egenskap eller något sånt här, och så vill ni veta om man kan göra detta med gott samvete. Typiskt sån här gammal border radius. Den funkar, den ser vi ju här, att göra rundade hörn i CSS, det verkar vara ganska lugnt. Det är grönt överlag här och det ser ut att ha varit grönt ganska så länge, så den här kan vi nog använda med gott samvete. En teknik som vi kommer använda är service workers. Då skriver man det så kanske. Då ser vi att det kanske är lite annorlunda i alla fall. Hyfsat bra stöd i Edge, Firefox, Chrome, Safari, Opera, iOS, Safari. Här ser vi Internet Explorer 11. Nej, inget stöd, men det behöver vi nog inte bry oss om. Funkar till och med för Firefox och Chrome på Android. UC Browser på Android. Vi vill köra där i Kina, Samsung och så vidare. Så att den här verkar väl vara hyfsat stöd. Men visst, då kan det ju vara som så att ni har en policy att ni ska stödja alla versioner av Edge. Då ser ni att just den här grejen kommer ni inte att få fungera i Edge. Så att det är ju bara att lägga ner. På vissa står det en liten sån här flagga. Och det betyder ofta att ja, det kan gå att få det här att fungera om ni aktiverar ett speciellt läge i Edge till exempel. Jag kommer inte för varenda sånt här API och grej vi tittar på och visa att det här är supporten och sådär, för det där ändrar ju sig hela tiden. Jag kommer att varna i de fall det liksom kan vara vettigt att känna till. Men i övrigt, är ni intresserade av att liksom få det att funka vissa webbläsare, så får ni själva ha lite koll på det. Vi kan väl, om vi går till startsidan. Kan vi ta någon här? HTTP3-protokollet till exempel. Det kommer en ny version av HTTP. Vi kommer att prata om de här sakerna senare i kurserna. Men här ser vi en typisk sån här grej. Att den här nya HTTP-protokollet 3. Ah, det ska ni nog inte ge på ännu. För det är ju rött överlag. Alltså här är det ingen som har börjat ens tänka på att implementera det ännu. Jo, tänka på har de nog gjort. Men de har inte gjort det ännu. Så det kan vara bra att känna till den här sajten i alla fall.
Som vanligt, developer.mozilla.org kan jag inte rekommendera nog. Använd den gärna när ni letar upp referenser och sådär. Då får ni längst ner på sidan. Har ni säkert redan sett så står det lite så här. Hur är supporten i Edge? Hur är supporten i Firefox? Då ser ni det på plats i dokumentationen. Där. Så den kan väl också vara vettig att känna till. Jag skulle inte vara alls förvånad om det finns ett jättebra plugin till Visual Studio. Där ni direkt kan få upp liksom information om de här API:erna som ni använder, om de stöds i olika webbläsare och sådär. Så det kan ju vara vettigt, i alla fall om man sitter på ett företag och jobbar och har lite krav på sig på den biten. Vi ska gå över och titta på webbläsaren nu då, vad som ingår i webbläsaren. Det är svårt att hitta någon form av vetenskapliga artiklar kring det här. Det är inte skrivet jättemycket, men jag har hittat ett conference paper som börjar få några år på nacken, men som ändå är den vettigaste uppdelningen jag har kunnat hitta kring det här i alla fall. Sen är det inte säkert att exakt alla webbläsare har de här delarna konstruerade på det här sättet. Man kan ha optimerat vissa saker slaget ihop och så vidare. Men det ger ändå, trycker jag, en ganska generell bild över vad som bygger upp en webbläsare på ett vettigt sätt. Den här, när den togs fram ut efter Firefox. Men man kan säga att i alla fall då så följde de flesta webbläsare den här modellen och gör det fortfarande idag. Vad har vi då i en webbläsare? Jo, vi har ett användarinterface. Och det är ju det ni är vana vid. Ni har framåtknappar, bakåtknappar, ni har ett adressfält. Ni kan stänga och uppdatera och så vidare. Det finns liksom där på plats. Sen har man då en intressant del som ibland kallas browser engine. Ibland delar man upp den här browser engine i både en browser och en rendering engine. Men kort och gott kan man säga att det är den här delen i webbläsaren som tar hand om att parsa och hantera HTML och CSS och även så småningom hantera lite JavaScript. Även om den kanske inte exekverar någon JavaScript så ser den till att hantera det när man försöker länka in och så vidare. Vi har en JavaScript engine. Den gör vad den låter som. Det är den som tolkar er JavaScript-kod. Har ni suttit i Node så har ni suttit och kört npm start och så har er kod exekverats. Och det har gjorts av JavaScript-motorn i Node som heter V8. Men det finns en JavaScript-motor även i varje webbläsare. Och det är ju det här som egentligen, det finns ju många som hävdar att JavaScript är det mest spridda programmeringsspråket. Sen kommer andra att säga emot. Men då hävdar man att eftersom varenda webbläsare på varenda enhet i hela världen har en inbyggd tolk för JavaScript så kan man därför hävda att JavaScript är det största språket. Jag låter det vara osagt om det är så, men vissa hävdar det i alla fall. Vi har också ett nätverkslager i webbläsaren och nätverkslaget är det som är ansvarig för kommunikationen utåt, att kommunicera med andra tjänster, att hämta datan från servern, att göra den här requesten och svara på responsen. Och sen har vi ett data persistenslager eller ett datalager där vi kan lagra data persistent i webbläsaren. Cookies känner ni nog alla till, alltså det är ju den här klassiska grejen som man först började med, det var den första grejen man kunde lagra i webbläsaren. Och den fick ju många att bli rädda och lagstifta då att vad det gäller integritet att man ska vara försiktig med de här cookiesarna. Och det har ni nog alla till förledes tryckt på okej på liksom webbsajterna ni har surfat runt och för att tala om att ni accepterar de där cookiesarna. En cookies är bara en liten textfil. Det är inte speciellt mycket mer än det. Men i webbläsaren har vi idag så mycket mer ställen vi kan lagra data på. Vi kan lagra datan i web storage som är lite större lagringsyta. Jag tror upp till 20 meg eller något sånt där kan man lagra där. Eller om det är 2,5 meg. Ja, den storleksordningen i alla fall kan vi lagra data i våra applikationer direkt i webbläsaren. Vi har också en cache så att gör att vi kan cacha bilder och sådana här saker så att vi på sikt kan bygga offline-applikationer som kan starta utan att vi har något nätverk. Det kommer lite nya möjligheter här med ett fil-API också. Alltså att vi på sikt kommer kunna lagra filer på användarens dator. Jag tror det har experimentellt stöd i Chrome än så länge. Men räkna med att inom några år så kommer det nog finnas stöd att lagra filer direkt på enheten också.
Inget ljud. Jo, oh, jag tror det är ljud. Ja. Jag har tagit ifrån den här artikeln, så har jag tagit den här bilden också, bara så att ni ska kunna se hur det här kan tänkas hänga ihop. Vi har någon form av användarinterface som kommunicerar med browser engine och rendering engine. I praktiken så kan, via användarinterfacet, så talar vi om för webbläsaren att nu vill jag ladda en sida, och sen så drar liksom en process igång här som slutar i att nätverket går och hämtar den här sidan, tar emot den, presenterar den upp till den här browser rendering engine och sen gör vissa saker beroende på det. Vi har ett UI backend här också. Det är ursäkta. Det är den del i webbläsaren som tar hand om att rita ut fysiska pixlarna på skärmen, liksom plotta ut det här. När ni har gjort HTML och CSS så vill ni ju se ett resultat i pixlar på skärmen. Det tar den här UI backenden hand om att måla upp det här åt er då. Vi har dataassistent laget lite på sidan. Det här jag sa då, att browser engine, rendering engine, ibland så kallar man hela den där paketet för browser engine, och ibland, som i den här artikeln jag har hittat, så väljer man att dela upp det här lite. Man kan väl kort säga att browser engine är den här orkestreraren, den här som tar hand om att och se att oj, här är det någon som vill hämta den sidan, då ska vi kontakta nätverkslagret, få in den där. Aha, här dök det sen upp en bildfil, då måste jag kontakta nätverkslagret, se till att bildfilen hämtas in. Orkestrera, fixar, se till att data hamnar persistent om den behöver det och sådär. Medan rendering engine eller renderingsmotorn, dess uppgift när man ser det uppdelat på det här sättet, egentligen att ta HTML, CSS och JavaScript ihopslaget och se till att det här läggs ut och renderas på ett vettigt sätt. Om ni kör float på någonting så ska det flyta upp vid sidan och liksom se till att det där görs på ett bra sätt. Och sen när den har renderat upp allting, talar den om för UI backenden, ritar det här till användaren och sen gör den om den där processen då. Men ja, att dela upp det browser rendering engine funkar. Men jag, om inte annat, se hela den där klumpen i mitten som browser engine. JavaScript engine, som jag sa, den exekverar era skript. Det är inte värre än så. Hoppa den. Om vi då tittar in i webbläsarna och så med det här i åtanke. Browser engine och JavaScript engine, det är de två delarna i webbläsaren som det pratas mest om och som är mest intressanta för er utvecklare. Visst, nätverksinterfacet är inte alls ointressant, men det är relativt okomplicerat. Kanske inte ur en säkerhetssynpunkt, men ur en utvecklares perspektiv så är det kanske inte lika intressant. Men browser engine och JavaScript engine är intressant. Och hur ser det ut då? Jo, då krymper den här tabellen något. Nu har inte jag tagit med de kinesiska webbläsarna och sådär. Det går säkert att läsa in sig på vad de använder också, men det är lite bökigare. Jag har tagit med de vanliga här. Då ser vi att till exempel den första JavaScript-motorn som skrevs för webbläsarna var SpiderMonkey för Firefox. Eller på den tiden så hette det inte Firefox, utan det var Netscape. Och den här SpiderMonkey, den skrev Brendan Eich, alltså Brendan som uppfann JavaScript, och han uppfann ju JavaScript för webbläsaren från början. Det återkommer jag nog lite till. Så SpiderMonkey, den kör Firefox fortfarande, och det är det så att säga ursprunget av renderingsmotorer, eller JavaScript-motorer, förlåt. Google kör V8, alltså samma motor som ni har kört när ni har kört Node. Sen kan det finnas vissa skillnader, lite olika grenar av dem där, men i stort sett så är det samma renderingsmotor ni använder när ni använder Chrome som om ni sitter i Node på er dator. För några år sedan så körde Chrome med WebKit, precis som Safari. Så Chrome och Safari körde samma browser och rendering engine och JavaScript engine, egentligen samma stack. Men Google, som jag tolkade det på den tiden, var, kan det vara 5-6 år sedan, så tröttnade Google på att Apple tryckte väldigt, väldigt hårt på bakåtkompatibilitet, ville ha kvar väldigt mycket grejer i WebKit som Chrome eller Google-teamet ville skala bort. Så man valde helt enkelt att dela upp sig. Och Chrome gjorde sin egen fork utav WebKit och kallade den Blink. Um,
då när man gjorde det här, man skalade bort massvis med kod så den blev väldigt mycket mindre, givetvis ett snabbare och så här. Men nu jobbar man alltså separat på de här. Google jobbar med sin Blink och Apple jobbar vidare med WebKit, så de är separerade då. Samtidigt som Google gjorde det här så valde Opera att överge de tidigare renderingsmotorerna som de hade själva utvecklat. Det blev för mycket jobb att göra det och valde att gå med Google i Chromium-projektet och därmed gå in i Blink och också V8. Så idag så använder Opera samma nätverksstack, samma renderingsmotor, samma JavaScript-motor som Chrome. I praktiken så kan det nästan alltid betyda att om ni testar er sida i Chrome och den fungerar där, så behöver ni inte testa i Opera, för den bör fungera där också eftersom det är samma liksom komponenter som används. Så Chrome är mer bara ett skal ovanpå, eller Opera är mer bara ett annat skal än vad Chrome har, så det är mer eller mindre vad man är bekväm med i det fallet. Nyheten kom ju också för några månader sedan, eller ja, kanske lite längre sedan, men nu tror jag de har börjat realiseras, att Microsoft väljer att överge sin stack också och gå in i Chromium. Och därför har vi Edge här uppe nu också. Jag vet inte om den har släppts riktigt ännu, men vi är ju precis i brytpunkten. Om den inte släppts så är det nog inte många dagar kvar innan ni kan ladda ner Edge som kör Blink och V8. Är det bra? Jag vågar inte svara på det. Jag kan tycka lite synd om Firefox, eller jag hoppas att Firefox liksom får Jag tror det är nyttigt att vi har flera olika JavaScript-motorer och flera olika renderingsmotorer, för det här betyder att man måste jobba med standarder. Det kan inte vara som så att en tillverkare som Google till exempel väljer att börja implementera en massa saker och så blir vi bara tvingade till det. Utan så länge vi har flera olika motorer så måste man samarbeta och komma med konsensus fram till hur vill vi jobba kring de här bitarna. Jag kan tycka att det är ganska viktigt och det är det som på något sätt har drivit webben framåt. Visst, det har säkert gjort att det har gått långsammare i vissa fall. Ni minns säkert alla Adobe Flash. Adobe kommer in och säger bara vi skiter i det här med HTML och CSS och JavaScript, så kör vi vår Flash och så kan vi bara meja på liksom i full fart, få ut video, få ut allting. Jättebra för webben för att det drev på allting. Men Adobe satt i förarsätet och bestämde i princip allting där. Och sen kantrade det helt och hållet för att det här långsamma liksom standardiseringsarbetet, det har liksom tagit fart och så har man kommit framåt och vi är där vi är idag. Visst, vi kan inte konkurrera kanske riktigt ännu med native-applikationer, alltså installerade applikationer i datorer och telefoner. Inte riktigt där ännu, men man närmar sig sakta och sakta och man blir mer och mer duktig på att liksom ha en process som gör att man kan implementera de här sakerna fort. Jäkligt bra avsnitt av Doctor Who också, eller hur? Ni som tittar. Jag vet inte om det är därifrån de har döpt det. Trident Chakra, som jag sa, Internet Explorer ser det som ett kompatibilitetsverktyg. Det är ingen riktig webbläsare idag. Jag kan också, om man vill, alltså varför jag tycker lite synd om Firefox. Det var en delegation uppifrån vår våning som åkte till San Francisco och bland annat besökte Firefox kontor. Och bilden de gav var ganska så här, lite dyster tycker jag, för Firefox är ett av de här liksom, tycker jag, bra webbföretagen med open source och liksom ligger bakom så himla mycket bra. Och Google är ju börjat bli den här lite stora bjässen som bara äter upp allting, och det var så tydligt där, för de sitter i samma liksom stora kontorsbyggnader. Och Firefox, de sa det verkligen, alltså de lämnar plan efter plan i sin byggnad för att de minskar och skär ner, och så kommer Google-teamet och bara tar över efter dem så här. Så att man kunde se liksom hur Firefox bara minskade så här fysiskt. Och det är lite synd. De har ju släppt en ny version här nu och jag är lite sugen på att försöka stödja den och köra den. Det vore kul om fler vill försöka i alla fall. För jag tror att Firefox, i den här världen så är det viktigt att ha den här lite mer oberoende aktören, för att annars är det ganska mycket Apple mot Google, men lite Microsoft på sidan just nu. Ja, en lång utläggning kring det där. Men vad jag vill att ni ska veta är att det finns olika sådana här motorer. Det är väl det jag vill säga. Här ser ni då att ja, funkar det i Chrome så kommer det antagligen funka Edge. Ni behöver inte tänka så mycket på det framöver. Varför JavaScript i webbläsaren då? Because of reason.
Jag ska inte bli långrandig kring det där, men, och jag vet inte om Mats kanske tog upp någonting om det i första föreläsningen också. Men det var ju så här på 90-talet när webben och HTML, Tim Berners-Lee hade uppfunnit webben och presenterat det där på någon konferens och det hade börjat ta fart mellan universitetsstäderna och lite sådär. Man inledde de här så kallade browser wars. Känner ni till dem? Browser wars? Nej. Det kallar man alltså att i början på 90-talet så då var det ju liksom, det var så nytt det här med webbläsare och man insåg ju att för att få användare till sin webbläsare så gällde det att knyta er utvecklare till plattformen. Så Microsoft de bara kom på att men vi kastar in lite så här blinktaggar och grejer i HTML så att utvecklarna kan blinka texten. Det kommer de tycka är skitläcket. Och då alla utvecklare bara ja, nu börjar vi köra, nu stödjer vi bara Internet Explorer för då kan vi blinka texten. Och så höll man på så där liksom och bara la till. Bland annat så ledde ju det där till att på den tiden var det väldigt vanligt att man skrev kod, alltså nästan bokstavligen if Internet Explorer show page else get another browser. Liksom så här. Alltså verkligen, om det var Internet Explorer då släppte man in för att då funkade min blinktagg. Och annars så fick man bara upp en länk, hämta Internet Explorer för att titta på den här sajten. Det där ledde ju till att för då gjorde Microsoft så där och då svarade Netscape, Firefox numera, med att göra ungefär samma sak fast på någonting annat. Bara, ja, men då tar vi och lägger till den här nya coola funktionen och så kommer alla utvecklare vilja använda den och så kommer de skriva if Netscape så kör de den här istället. Och man skrev inte Netscape, i det fallet så skrev man på Firefox så skrev man Gecko eftersom det var renderingsmotorn då. Så att om sidan fungerade eller om webbläsaren var en geckoläsare så släpptes man in, annars fick man ladda ner senaste Netscape. Microsoft, lite kluriga då. Då tänker de där med Internet Explorer bara, men vad fasen? Om vi säger att vi också är, vi är inte bara en Trident eller vad den hette på den tiden, den hette nog Internet Explorer eller något sånt där. Vi säger att vi också är en gecko. Då kommer vi att bli insläppta. Så det gjorde de. Så då la de till i den här strängen som identifierar webbläsaren. Så sa de, ja, inte bara Internet Explorer, vi också en gecko. Så här. Och så blev de insläppta på alla de sidorna. Så det där havererade ju ganska fort. Om alla säger att de är någon annan så blir det liksom bara pannkaka och allting. Men det kan ni se spår av om ni tittar i Internet Explorer. När ni får en Internet Explorer som besöker er sajt till exempel. Om ni tittar på hur den har identifierat sig så säger den faktiskt fortfarande att den är en geckoläsare. Vilket är helt, för den har ingenting med gecko att göra. Det är bara liksom ett arv sedan det där kriget liksom. Men mitt i det där kriget så handlar det om att vi vill få till liksom coola grejer. Vi behöver liksom öka användarupplevelsen. Och Java på den här tiden var väldigt hett. Alltså att det här kunnat skriva program och Netscape kom på att vi behöver ett enkelt sätt. För vad har hänt med HTML och CSS? Varför har det blivit så stort? Jo, för att vem som helst kan bara börja skriva HTML och CSS. Man behöver inte vara utvecklare för att göra det. Vem som helst kunde klara av det. Skriver ni lite fel, det vet ni. Skriver ni lite fel i HTML så kommer ju webbläsaren att rätta det där åt er. Ni blir inte så jäkla noga liksom. Och då tänkte man att vi borde ha samma sak fast på programmeringssidan i webbläsaren. Vi behöver ett språk som är lätt att komma igång med och som alla nästan kan skriva utan att man är en liksom så här hardcore C-programmerare så ska man klara av det där. Så då fick Brandon Eich uppdraget av Netscape att ta fram den typen av språk och han gick hem, snickrade några dagar och så kom han tillbaka och så visade han upp ett språk som skulle kunna funka och en tanke kring det här. Problemet var ju att när de tittar på det här, jag ser framför mig att han står och håller en presentation och så sitter det liksom kostymer så här på rad och så visar han det här och bara, ingen var nej det här. Går inte, det ser inte ut som Java, vad är det där du har gjort? För han hade baserat det här på Scheme och Lisp och lite sådana här andra suspekta språk på den tiden. Kanske inte så suspekta, men det var inte Java i alla fall. Så nej, tillbaka till ritbordet. Så han fick gå tillbaka och så fick han fortsätta och jobba om det här. Och då tog han ganska mycket av syntaxen från Java. Så han gjorde att språket såg ut som Java. Fast det är egentligen mer som Scheme och Lisp. Och det har ni börjat säkert se, ni som läser UDM nu till exempel, hand upp, hur många är det? Ja, det är ett gäng. Ni har ju börjat läsa Java nu och när ni börjar titta på Java så känner ni att men det ser ju nästan likadant ut, det skiljer lite. Det skiljer ganska mycket under ytan, men rent syntaxmässigt så är det väldigt, väldigt likt. Och det är ett arv därifrån då att han var tvungen att jobba om det så att det ser ut som Java. Därav... Så Netscape hade väl ganska goda händer med Sun var det väl som ägde Java på den tiden.
Så för att ytterligare trycka på det här att det skulle vara Java i webbläsaren så kontaktade man Sun och undrade om man kunde låna Java som koncept, alltså ha JavaScript i webbläsaren och döpa det till JavaScript. Och det fick man också göra. Därmed inte sagt att Java och JavaScript har speciellt mycket gemensamt, mer än att det ser på ytan lite lika ut, men det här rör från den tiden. Kommer Microsoft, och vi kommer ihåg Browser Wars, Microsoft tittar bara, shit, det här som Netscape har gjort nu, det verkar ju skitpopulärt liksom. Nu kan folk börja sitta och rullande texter och grejer i webbläsaren, hur ska vi liksom lösa det här? Vi måste också ha ett skriftspråk. Ja, men vi har Visual Basic, vi kör på det så här. Men det är inte någon jäkel som kan skriva Visual Basic. Vi behöver liksom få in det här som man har i Netscape med så att vi kan få det att funka i båda webbläsarna. Då sätter sig ett antal ingenjörer och så tittar de på hur är det implementerat i Netscape och så kopierar vi det här rakt av. På bäst, alltså Microsoft fantastiskt duktiga på att kopiera. De kopierar buggar, de kopierade allt, bara rakt av. Perfekt kopia. Kunde de kalla den där för JavaScript? Nej, det kunde de inte, för Sun och Microsoft lirade inte riktigt ihop på den tiden, så de fick hitta ett annat namn, så de döpte det till JScript. Så går vi tillbaka på 90-talet, så körde man JScript i Microsofts webbläsare och så körde man JavaScript i Netscape. Så småningom så har ju de där kommit överens, och till sist kom den standardiseringskommitté in och hjälpte till. ECMAScript blev det så småningom namnet på det här. Och det hör till, och man kan tycka att det är lite konstigt att JavaScript inte ligger på V3C. För CSS ligger på V3C och HTML ligger på V3C och alla de här liksom webbteknikerna vi känner till är ju standardiserade av V3C. Och det är Tim Berners-Lee som sitter på V3C och är chef för det. Och det har han varit hela vägen sedan han skapade HTML en gång i tiden. Problemet var på 90-talet när de här webbläsartillverkarna hade börjat liksom implementera saker hej vilt som gick helt utifrån vad Tim Berners-Lee hade för vision med webben, så gjorde de sig lite ovän med honom. Så att när de sen kom och sa, ja, nu har vi gjort ett skriptspråk här, kan vi standardisera det? Så bara, nej, det kommer jag inte att röra. Så då fick de gå till en europeisk standardiseringsinstitut istället. Så att det är därför det inte ligger riktigt på V3C, utan det ligger på ett europeiskt standardiseringsinstitut. Men heter idag JavaScript och man har liksom rättigheterna till det. Det skulle säkert fortfarande kunna liksom strula ihop sig. Är det Xerox som äger Java nu, ni som har installerat det? Ja. Oracle är det. Tack. Oracle äger det där. Så de skulle väl säkert kunna gå in och säga att det är vi som har upphovsrätten på Java som namn och så får ni döpa om det där andra. Men det, jag tror att det skulle mycket till idag. Så det här Browser Wars egentligen det som födde att vi idag har JavaScript. Sen hände det inte, alltså JavaScript på 90-talet fram till 2005-06 någon gång. Det användes mest till så här scrollande grejer och uppdatera besöksräknare och så här liksom. Det var inte speciellt seriöst. Sen hände det lite grejer 2006-2007 där man upptäckte att man kan ju tusan ladda saker från servern med JavaScript i bakgrunden utan att ladda om sidan. Det var ju lite finurligt. Varför har vi inte tänkt på det? Och sen så därifrån egentligen tog det fart. Och de senaste 10 åren kan man väl säga att JavaScript har fått den här riktiga renässansen. Och nu liksom är hetare än någonsin just för att vi kan använda det för att skapa applikationer. Vad kan vi göra med JavaScript då? Nu kan vi nästan... Alltså nu börjar vi ju landa i det här att det vi kan göra på en vanlig desktopdator eller smartphone kan vi också göra med JavaScript i våra webbläsare. Ibland tar det lite längre tid att få tillgång till alla API-er. Vi kan ha lite sämre prestanda, till exempel när det kommer till 3D-animationer och sådär. Så kan vi idag jobba med grafikkort och så, inga problem, utan vi kan göra ganska avancerade grejer med JavaScript och skulle kunna skriva, om man har sett att många spel har portats till exempel till webbläsaren och kan spelas direkt i webbläsaren. Så det är därför jag börjar liksom, vi har de senaste kan man väl säga 7-8 åren så har vi här på universitetet fokuserat ganska mycket på det här med webben som plattform. Vi har till och med en kurs för webbprogrammerare i årskurs 2 som heter webben som plattform. Och det är liksom att det här att vi tror ganska så starkt på att webben kommer att vara den här, alltså att det blir mer och mer ointressant med operativsystem och mer intressant med applikationer. Alltså sen var applikationen körs någonstans, om det är Linux eller det är Windows eller det är iOS, skitsamma, det är applikationen på något sätt som är det viktiga. Och för att kunna nå ut till alla plattformar så är ju webben ett väldigt, väldigt effektivt sätt att göra det på. Vi har ju
typiska exempel, och jag menar ni har använt mycket webbapplikationer. Så typexemplet är ju givetvis, går ni in på Facebook, det är en webbapplikation, det förstår nästan alla. Men sen finns det mycket applikationer som man kanske inte tänker på i vardagen så där. Visual Studio Code, har någon blivit smärtsamt medveten om att det är en så kallad Electron-applikation som körs i operativsystemet. Det är en webbapplikation, Visual Studio Code, ni sitter och kodar i, det är en webbapplikation, det är HTML och CSS och JavaScript i grunden, men den är paketerad och körs i en V8-instans på er lokala dator. Om det så är Linux, Windows, Mac OS, så är det fortfarande en webbapplikation. Ni skulle egentligen lika gärna kunna köra den där webbläsaren, men Electron har lite högre rättigheter, kan göra lite mer grejer, så därför är det lite effektivt. Typexemplet är ju Slack. Ni kan ju öppna Slack i webbläsaren, ser ju ut som Slack. Men ni kan inte dela skrivbord, va? Om ni sitter på distans så kan man inte göra det i Slack. För att webbläsaren har inte öppnat upp de API-erna ännu för skärmdelning. Men så fort det kommer så är frågan om behöver man installera Slack överhuvudtaget då. Och som sagt, även den installerade Slack-versionen, det är bara en webbapplikation. Det är inget konstigt än det. Ni kör nog väldigt mycket webbapplikationer idag på era datorer utan att ni ens tänker på det. Så att, jag menar, titta på mina barn som går i grundskolan här i Kalmar. Det är Chromebooks som de får i årskurs 4. När de börjar mellanstadiet så får alla en Chromebook i handen. Vad är en Chromebook? Jo, det är ju förvisso någon sorts Linux-dist som ligger och kör i bakgrunden. Men i praktiken är det en webbläsare. Du öppnar locket och så har du din webbläsare där. Och det funkar ju för det mesta. De som växer upp nu blir ju vana vid att liksom jobba med onlinebaserade Word-applikationer, spela onlinebaserade spel och så vidare. Det är kanske spelmarknaden som är den liksom sista biten som kommer att hamna här. Och för där är ju prestanda A och O hela tiden. Liksom. Men ger det några år så är jag inte alls... Alltså, nu när vi tittar på det här med... ja, men det kommer nog komma webbspel också på sikt. Ja, så det var en liten introduktion då till varför vi har JavaScript i webbläsaren. Efter rasten så ska vi börja titta lite mer på hur vi skriver JavaScript i webbläsaren, och vi ska titta på det här med uppdelningen av struktur, presentation och uppförande. Men jag tror vi tar en 10-minutare här först, så vi ses om 10 minuter. Vi fortsätter och kika på JavaScript. Jag har några grejer till här innan vi tittar på exakt hur vi ska göra. Det som kan vara viktigt att känna till är det här begreppet sandboxing som brukar återkomma när det kommer till webbläsaren. Vi kommer att prata lite om säkerhetsmodeller och sådär framöver, och sandboxing är någonting som man bör vara ganska känna till att det finns som begrepp och vad det innebär. Det är ju nämligen som så att när ni startar en webbapplikation så har ju den mycket, mycket mindre rättigheter att göra saker på er dator än vad en traditionell applikation har. Om vi går tillbaka i alla fall några år i tiden och installerade till exempel en Windows-applikation, då fick den väldigt stora rättigheter att nästan ibland göra lite vad den ville. Om den ville slå på webbkameran så kunde den slå på webbkameran och sådana här saker. På webben har man ju haft en väldigt högt säkerhetstänk hela tiden. Att er webbapplikation vore ju helt hemskt om ni surfar in på en webbsida och sen helt plötsligt så bara kan den här webbsidan dra igång er webbkamera när som. Det skulle kanske inte vara helt okej. Så där har vi ju haft ett form av rättighetssystem, att vill man starta webbkameran för en användare, då får man be användaren om lov att starta webbkameran, och så kan användaren välja om ja, denna gången är det okej eller för alltid för den här sajten och sådär. Det typen av liksom säkerhetstänk har ju börjat letas in i operativsystemen nu också. Kör man på mobiler till exempel så är man ju van vid det där att mobilen frågar om lov när man vill göra någonting. Tittar vi på datorn så börjar det letas in också i operativsystemen där i senaste Mac OS till exempel, så har man en liknande modell och sådär. Så att det är ju en typ av liksom att fråga användaren om lov är ju någonting vi kommer som utvecklare att bli ganska vana vid, eftersom vi kommer ha det egentligen överallt när vi skriver applikationer. Och den här sandboxen, den innebär ju till exempel att ett JavaScript kan inte bara börja skriva på disk och läsa filer från disk hur som helst, utan att nu på sikt då när de API:erna kommer fråga användaren om lov, för det kommer ju kunna gå som jag sa här tidigare. Det finns en del API:er som man måste fråga om lov då, ljud, bild, location är en typisk sån här grej att man för att få reda på vad användaren är så måste ni tillåta det.
notifikationer. Om man vill skicka notifieringar till användaren så har ni sett det också, att då behöver man godkänna det. Och sen kan man få till exempel Facebook-notifieringar även om man inte besöker Facebook just nu, utan man får dem i bakgrunden. Och där har vi en teknik som heter Service Worker som vi kommer kika på senare. Vi kan inte hur som helst kommunicera med tredjepartsservrar om inte de här servrarna explicit tillåter det. Vi kan alltså inte börja skicka data till en tredje part utan att den här tredje parten har godkänt det. Det kommer vi också titta på. Det är något som heter CORS, Cross Origin Resource Sharing. Något som man kan tycka är märkligt, och det är när ni sitter och kodar så kommer ni ibland att upptäcka saker och bara, men varför funkar inte detta? Det är den enklaste av enkla grejer, men det funkar inte. Typexempel är det här med att hitta färgen, rätt färg på en länk. Med JavaScript så kan ni läsa av massa grejer på era HTML-element och ni kan ändra storlek på saker och ting och ni kan nästan göra vad ni vill. Men ni kan inte ta reda på färgen på en länk. Ni kan inte fråga, är den här länken blå eller den röd eller vad det är? Nej, går inte. Varför? Någon förslag, varför kan man inte det? Som inte har lyssnat på mig här innan. Någon som har någon tanke? Nej, för det man gjorde en gång i tiden, det var att då tog man en massvis med URL:er och så la man in dem dolt på sin HTML-sida. Och sen när användaren gick in där så hade man ett skript som läste av färgen på alla länkarna. Var färgen blå så hade användaren aldrig besökt den. Var färgen lila så hade användaren besökt den. Och så kunde man profilera användarna med hjälp av det. Lägga upp en massa sajter och så kunde man få reda på exakt vilka sajter den här användaren har besökt tidigare. För webbläsaren håller ju koll på och visar en lila länk om sajten är besökt och en blå länk om den inte är besökt. Så då har man tagit bort det och sagt att nej, länkar just kan inte läsa ut färgen på. Och det kan ju vara andra sådana här saker som man då inte kan göra utav integritetsskäl. Så det kan vara bra att känna till att så kommer ni till något liksom, varför kunde jag inte göra det här? Det vore så jäkla coolt för då skulle jag kunna. Tänk lite, det kan ha en säkerhetsaspekt att göra, så får ni liksom googla lite åt det hållet. Då ska vi börja titta på JavaScript i webbläsaren. Ni är ju ganska vana nu vid att länka in CSS i webbläsaren. Jag tror jag frågade på föreläsningen hur man skulle göra det och vi var rörande överens om att länka in CSS, det gör man genom att länka in en CSS-fil, eller hur? Och så skriver vi inte en massa CSS-kod i våra HTML-dokument. Av den enkla anledningen att vi vill separera det här. Vi vill separera strukturen från presentationen, från uppförandet. Jag tror jag har en föreläsning med MPJ som jag har länkat till. Där han pratar lite om att det här med att tänka så här, att dela upp struktur, stil och innehåll. Ja, det är lite som att sortera Lego i färg. Alltså, det är ett sätt att sortera Lego, men det kanske inte är det bästa sättet. Det kan finnas andra sätt som är vettigare när det kommer till att sortera Lego. Men det här är i alla fall ett väldigt bra utgångspunkt. För lär vi oss det här sättet att sortera och tänka så blir det mycket, mycket lättare när vi sen vill göra och bryta mot det här och kanske se till att slå ihop det här i komponenter och annat. Men nu från början så försöker vi med utgångspunkt hela tiden tänka på att vi vill separera det här. Vi vill ha CSS-koden i en fil, vi vill ha HTML-koden i en fil och vi vill ha JavaScriptet i en fil. Och det finns ju givetvis massvis med anledningar till det. Det kan vara cachningsanledningar, till exempel att har ni 10 HTML-sidor så vore det jättedumt om samma CSS-kod dupliceras på alla 10 sidorna. Då kan det inte cachas utan det kommer behöva laddas varje gång. Lägger ni ut det där i en CSS-fil istället som man länkar in så är det inte bara lättare att underhålla. Men det kan cachas i webbläsaren också. Så att när användaren har besökt sida 1 och sen går till sida 2 så behöver inte CSS-filen laddas in igen. Den finns redan i webbläsaren så slipper man liksom en massa onödiga requests till servern. Och detsamma gäller när det kommer till JavaScript. Det är precis samma tänk här. Ni kan skriva JavaScript direkt på HTML-elementen i HTML-koden. Ni kan bädda in JavaScript direkt på HTML-sidorna. Men vi väljer att precis som vi har gjort i 021 så lägger vi vårt JavaScript i separata moduler och delar upp det på det sättet. Det här sättet som vi ser här är det absolut mest klassiska, numera kanske rekommenderade sättet att länka in JavaScript på. Det här kommer ni att hitta om ni läser olika typer av litteraturer. Om ni söker på nätet så kommer man att rekommendera, gör så här så funkar det. Och det gör det. Men vi kommer inte att göra så i den här kursen. Men det går att göra, eller vi kommer göra en kombination av det här. Vad är det som händer här då? Jo, jag har lagt, ser ni här va? Att jag, det kan ni nästan läsa er till utan att ha sett det här innan. Men
Jag använder skripttaggen och sen talar jag om source-elementet att jag vill ladda in ett skript som ligger i JS-katalogen och som heter app.js. Då kommer det här skriptet att laddas in. Men det som kanske ser lite märkligt ut är att jag har valt att lägga det här längst ner på sidan. Jag har inte lagt det upp i head-elementet som ni är ganska vana vid. När ni länkar in CSS så gör ni det upp i headen, eller hur? Och det skulle väl vara det naturliga stället att länka in skriptet också. Och det kan man tycka. Det finns dock ett problem med det. Om vi, jag tror till och med att jag kan vara så jäklig att jag skulle kunna. Kolla sen ni. Kan inte Mats göra. Ta. Så hade det väl sett lite snyggare ut. Då har vi allting samlat liksom där uppe. Problemet med det här. Sidan, kom ihåg, browser engine. Läser in den här, skickar till rendering engine. Börjar rendera den här sidan. Den börjar dra igenom den här. Sen helt plötsligt så hittar den. Ah, här finns ett skript. Då säger den till browser engine. Här finns ett skript. Jag vet inte vad jag ska göra. Så står den så där och bara. Oh. Browser engine. Ser, ah, jag ska hämta det här skriptet. Skicka via nätverkslagret. Hämta skriptet. Kommer tillbaka. Här har vi ett skript, undrar vad det gör. Vi vågar inte göra någonting förrän vi vet vad det här skriptet gör. Skicka det till JavaScript-motorn, får tolka igenom det här. Returnera, säga nu är skriptet exekverat och klart. Browser engine, tala om för rendering engine, nu kan du fortsätta. Alltså kommer sidan att pausa här på den raden. Tills dess att skriptet har läst in och exekverat. Och sen kommer den att fortsätta att exekvera. Har ni någon gång gått till en sida och sen så är det vitt. Så väntar ni och så där kom sajten upp. Och så är det lite sådär segt. Och så går ni till en annan sida och så bara smäller det till så är sajten där känns det som. Sådär. Det beror på sådana här saker. För tar det 2 sekunder att ladda det där skriptet. Ja, då kommer användaren att sitta och stirra på en vit skärm i 2 sekunder. Innan skriptet så småningom laddas. Då kan vi se vad händer då om vi gör så här. Ta den. Lägger den sist i bodyn. På det där sättet. Ja, då kommer ju hela sidan att renderas upp och alla grejer kommer att visas för användaren. Sen kommer det att pausa de här 2 sekunderna. Sen laddar skriptet in och så är allting färdigt. 2 sekunder är väldigt lång tid. Det är väldigt sällan det tar så lång tid. Men det skulle ju kunna ta så lång tid. Därför säger man att rekommendationen är att lägga skripten längst ner. För då stör ni liksom inte sidrenderingen. Att den ligger innan bodyn, det spelar ingen större roll i praktiken. Fördelen med det här också är att när ni skriver era skript i app.js här sen så kan det ju vara att ni vill påverka den här section-taggen som finns här. Ni vill ändra storlek på den eller ni vill att den ska animera sig från höger till vänster eller någonting. Om ni gör det i det skriptet och det skriptet laddas och exekveras längst upp på sidan så finns inte section-taggen ännu. Så att när ni försöker komma åt section-taggen så är den inte upprenderad. Ni får bara undefine på den. Men lägger ni det här nere så finns den där redan från början. Sen kan man lösa det på lite andra sätt. Men det hjälper till om man lägger skriptet på det här sättet. Men så ska inte vi göra. Men jag vill ändå berätta om att man kan göra så här. Det är inget fel i det. Man kan också göra så här, som jag sa. Att ni kastar in ett skriptelementet där. Och sen... skriver vi lite JavaScript direkt i bodyn, precis som ni kan göra med CSS. Det där fungerar. Det finns ingen anledning att ni ska göra det. Det enda det kommer innebära att ni kommer att börja skriva massa kod där och sen så skapar ni en ny HTML-sida så behöver ni den koden för att ni kopiera det skriptet. Sen kommer ni på att ni har en bugg i skriptet så måste ni i båda och ändra. Nej, skriv aldrig kod sådär. Det finns vissa undantag då man vill dra igång någonting eller göra någon, registrera någon komponent eller någonting. Ja visst, absolut, kan man göra det så. Men det är undantagsfallen. 99% av den kod vi skriver kommer vi att skriva i separata JS-filer. Ni kan också, det har inget exempel på, men alltså på section-taggen här så kan man se såna här historier. Bla bla bla. Hemskt var det där. Men ja, skriva JavaScript direkt så här, precis som ni vet att ni kan skriva CSS-kod på det där sättet. Det är mycket värre att skriva JavaScript-kod så där än vad det är att skriva i CSS-kod så där. Så gör inte det. Det är fel ur så många synpunkter så att jag säger inte mer om det. Bara gör inte så. När ni laddar skripten då, det normala som jag sa det är att det händer som där uppe. Det gröna är att sidan renderas och visas för användaren.
Det lila är att skriptet läses in och det röda är att skriptet exekveras. Och det normala som säger med skripttaggen det är det översta. Sen har det kommit till, man har adresserat de här problemen så att det har kommit till lite möjligheter. Vi har ett async-attribut vi kan sätta på skripttaggen. Då talar vi om att skriptet tillåts laddas in asynkront med sidrenderingen. Alltså samtidigt som sidan renderas så läser skriptet in. Men så fort det är inläst så pausar renderingen, tolkar skriptet och sen kör renderingen igång. Nämligen, vi kommer komma till den här kön som finns, men ett skript kan aldrig exekveras samtidigt som renderingen pågår. De där måste liksom vara, för att det här skriptet som kör, det kommer ju påverka massa grejer på HTML-sidan och då kommer vi att få massa osynk i det här så att det funkar liksom inte, utan när skriptet exekverar då måste renderingsmotorn pausa sitt andra jobb. Så async kan man använda då, men det kanske vanligaste är i så fall att man använder defer istället på sitt skript. Sådär, script defer. Då talar man om, läs in skriptet parallellt med sidinladdningen, men vänta med exekveringen tills dess att hela sidan har renderats. Det är ett lite modernare sätt att göra det här på. Då undviker vi att vi behöver inte lägga skriptet längst ner längre på sidan. Vi kan lägga det upp i headen som vanligt. Men här har vi vissa kompatibilitetsproblem med lite äldre webbläsare då, Internet Explorer som inte är en webbläsare, ja ni vet. Så ska ni använda den modellen idag så lägger ni antagligen skriptet längst upp i headen med defer-attributet från början. Vi ska inte göra så heller. Jag kommer snart till hur ni ska göra. Det kan vara bra att ha lite struktur på sina filer. Jag vet inte hur ni har gjort i Runes kurs här, men jag misstänker att ni inte bara lagt allt i en stor jäkla hög i roten och så alla CSS-filer och allting bara i en enda stor bloated hög. Utan förmodligen så har ni någon form av uppdelning, någon CSS-katalog eller style eller vad ni väljer att döpa den till. Och sen har ni era HTML-filer, kanske ni har en katalog för alla undersidor och sådär på något vettigt sätt. Vi lägger till att vi har en JS-katalog också. Här kan man se olika, man kan se JavaScript, man kan se script och man kan se JS. Vi har den här katalogstrukturen, default på våra övningar och examinationsuppgifter. Ni får givetvis ändra den. Men tänk på att om ni ändrar den här mer väsentligt och döper om JS-katalog och så här, så kanske ni måste gå in i vissa av inställningsfilerna och göra vissa förändringar också. Så jag förordar den här modellen, men ni får jättegärna göra någon annan om ni vill. Men se till att ha någonstans, liksom, var konsekventa, ha en tanke med hur ni organiserar era filer. Vad man också måste känna till när det kommer till JavaScript i webbläsaren, det är att de här skripten som man länkar in på sin sida, alla de exekverar ju samma miljö, de exekverar i samma sandbox och de delar liksom en massa information mellan varandra eftersom de körs på samma sida. Det här kan vara typexemplet är att ja, visst ni har skrivit ett skript, men sen kanske ni laddar in något skript från Google för Analytics, ni laddar in något skript för någon annan sorts trafikanalys, ni laddar in ett tredje skript som ett hjälpbibliotek, ni laddar in en massa skript som ni behöver exekvera samtidigt på er sajt. Alla de här delar miljö då. Och det gör ju att vi kan inte liksom utgå ifrån att alla namn är lediga och sådana här saker om vi börjar lägga saker globalt. Och vad menar jag med globalt? Jo, om ni länkar in en app.js bara rakt upp och ner i webbläsaren, precis som ni gör med en CSS-fil, och så börjar ni skriva koder där. Då kommer den här, till exempel den här lätt temp där, den temp-variablen, den kommer att hamna globalt nu. Vi har inga moduler här ännu. Om vi tittar här så är det bara, det är inga moduler med i spelet, så den hamnar inte på modulen, den hamnar globalt. När ni jobbar i Node så är det där globalt lite svårdefinierat eftersom vi har moduler, allting är moduler. Men i webbläsaren så betyder globalt att det hamnar på ett objekt som heter window. Det finns ett övergripande objekt som är window och det är ganska logiskt. Window, om ni tänker webbläsarfönstret, window, det är det liksom, högre upp kommer vi inte för då är vi ute på operativsystemet. Liksom. Window är det översta objektet. I window finns det ett dokument, det är där ni har er HTML-kod och sådär. Men window är det globala. Så skriver jag lätt temp, så kan jag sen, senare i koden, vad som helst skriva window.temp, så kommer jag åt den där variabeln. Så den har liksom blivit superglobal i vår applikation just nu. Och det betyder ju att om vi har den där för att vi vill logga temperaturen och sen visar det sig att Google AdWords använder temp för att spara lite temporärdata ibland, då kommer de där och börja skriva över varandra hejvilt eftersom de har samma nyckelord. Inte jättebra. Vad det här kallas är att man
förorena det globala scopet, pollute the global scope. Och Douglas Crockford, som jag pratade om tidigare, han har lite såna här memes som vandrar runt överallt. Och ett av de här memesen är att if you pollute the global scope, Douglas Crockford eats a kitten. Och vi vill inte att han ska äta upp några kattungar. Så att ni ska inte lägga någonting på windobjektet. Jag kan säga i den här kursen är det förbjudet att lägga saker på windobjektet. Ni får inte lägga någonting på windobjektet. Ni får inte förändra grejerna som är på windobjektet i den här kursen. Utan vi ska göra på ett annat sätt. Men det här var ett väldigt stort problem upp till för några år sedan. Här var någonting som vi la mycket tid på i kursen. Att liksom hitta lösningar runt. Det går att kapsla in den här koden i en självanropande funktion. Alltså ni lägger en function här uppe och så avslutar ni funktionen här nere och så anropar ni den, en anonym funktion, och så anropar ni den direkt med parenteser så att den är en självanropande anonym funktion. Då skapar den ett eget scope, ett funktionsscope som den där tempen hamnar på och inte hamnar på windobjekt. Det finns massvis med sådana här hacks och tricks man kan göra då. Men nu har det hänt så mycket bättre grejer i webbläsaren de senaste 2 åren så att ni skulle bara veta hur jobbigt det var innan. Men det är det inte längre. För ECMAScript-moduler har gjort sitt intåg i webbläsaren. Vad är det här då? Jo, när ni har suttit och kodat i Node så har ni använt require och module exports. Det börjar ni bli rätt så vana vid. Och det är ju ett modulhanteringssystem. Det där har funnits i Node sedan tidernas begynnelse. Man modulariserade det här direkt och man gjorde det med ett CommonJS, heter det, modulsystemet. Det här har man ju givetvis debatterat länge om hur man ska göra i webbläsarna som det inte har funnits ett modulsystem. Men det har varit ganska stort motstånd mot att använda det här CommonJS med vissa nackdelar som det har och sådär. Så då har man jobbat utifrån en annan modell, kombinerat 2 olika modeller och tagit fram ECMAScript-moduler, då, ESM-moduler. ESM-moduler är idag supporterade i alla stora webbläsare, inte Internet Explorer, men ingen webbläsare. Men alla de andra så finns det ECMAScript-moduler idag som ni kan köra. Så det är inget problem, större problem att använda det. I alla fall är det inget problem inom de här väggarna som universitetet utgör. Sen när ni kommer ut så får man väl fundera lite. Men här är det inga problem. Man gör en liten förändring när man laddar sitt skript. Istället för att skriva async, defer eller någonting så skriver man script type module. Script type module. Då talar vi om att vi vill ladda det här som ECMAScript-modul. Det är allt ni behöver göra. Den här type, ni som har hållit på lite tidigare vet säkert att det var ganska vanligt att man skrev type text JavaScript. Man talade om att den här koden som ska köras nu, det är JavaScript. Och det hänger ihop med det här att från början så skripttaggen, den supporterade ju massvis med olika språk. Eller massvis, Visual Basic och JavaScript. Men då var man tvungen att tala om vilket språk det här var tänkt. Lite som, ni vet, rel stylesheet, va? Link rel stylesheet, ni behöver tala om att det här är ett stylesheet. När ni länkar in CSS-mallar. Lite samma sak behöver man göra här. Men nu är det, skriver man skript så är det underförstått att det är ett JavaScript som menas. Så man använder inte type på det sättet längre. Utan nu använder vi type för att tala om att det här är en module. Det som är lite förnuligt med det här är att Internet Explorer, då, om vi tar den icke-browsern som ett exempel. När den kommer hit och läser det där script type module så kommer den bara jag vet inte vad för programmeringsspråk module är. Så jag kommer inte att röra det där skriptet, vilket är bra. För den hade troligtvis inte kunnat tolka någonting i det där skriptet ändå. Så IE kommer hoppa över den där. Men alla andra webbläsare som stödjer moduler kommer givetvis att exekvera det här. Och köra igång det och ladda alla dependencies och allting jättetrevligt. Precis som det gör när ni kör Node. Då får vi ett problem dock. Vad ska Internet Explorer göra som inte är en webbläsare i det fallet? Som vi ändå vill kunna köra den där koden. Jo. Jag ska hoppa till det direkt. Nej. Hade jag inte med det? Nej, då lägger jag till det då. Då fixar jag det här. Då kan ni göra så här. Fick jag för att jag retar Mats när han gjort något dumt här. Nej då. Jag får trycka space så går det. Script. En fråga jag brukar få. Kan man inte göra en självstängande att man gör så där istället? Det är lite lättare, det är man ju van vid bilder och sådär. Nej, det går inte på skripttaggen. Skripttaggen måste ni skriva starttagg, sluttagg tyvärr. Så det är bara att acceptera. Så. Vi lägger en source på mitt, jag kallar den, i det här fallet kallar jag den bild.js då.
bara för att det kommer ni också göra sen. Och sen skriver jag no module här. Så. Internet Explorer kommer komma ner till den där raden längst ner i bodyn. Och så kommer den att se att aha, här finns det ett skript. Då laddar jag build.js och så kör den den. Andra webbläsare som stödjer moduler kommer att se den där och se att det står no module där. Okej, då är det inte för mig kommer de att säga och så kommer de inte att köra den. Så med den här modellen så stödjer vi både gamla och nya webbläsare. Dock är det ju viktigt att den kod som finns i build.js, den måste ju fungera i äldre webbläsare och vara kompatibel med äldre webbläsare. Och den koden som finns i app.js måste vara kompatibel med de nya webbläsarna. Får vi två kodbaser att underhålla? Det verkar ju jättejobbigt att vi ska skriva två versioner av sidan och sådär. Ah, det kommer ni inte behöva. Vi kommer se att vi har verktyg som löser det här åt oss. Ta vår moderna, fina kod och skriver om den på ett sätt så att de gamla webbläsarna kan tolka det. Det behöver inte ni bry er om. Okej, vad fixar då ESM till oss? Den gör nämligen lite sköna grejer. Use strict is standard. Ni har ju behövt skriva use strict överallt, va? Längst upp i era JavaScript-filer. Behöver ni inte. När ni använder ESM-moduler så sköter den det själv. Allting ni skriver i de här modulerna måste följa strict-standarden. Så att just strict behöver ni inte skriva. Top-level variables are local to the module. Alltså på samma sätt som det hanteras i Node. Skriver ni bara lätt temp lika med 22 så ligger den i modulen. Den kommer inte utanför modulen. Den hamnar inte på window-objektet. Den hamnar globalt i modulen. Skripten utvärderas bara en gång, alltså det är ingen risk att den här att ni får cirkulära beroenden, att skriptet körs och så är det ett annat skript som länkar in det och så körs det igen och så håller det på, utan webbläsaren bygger upp det, vad den kallas ett dependency tree, och så ser den vilka beroenden som finns och så ser den till att den här koden kommer bara exekveras en gång. Koden exekveras asynkront och jag tror till och med att den är som defer, alltså skriptet läses asynkront. Så när den hittar skriptet så läser den webbläsaren in det parallellt. Och sen när sidan har renderats, då kommer den att exekvera det här. Precis som om ni hade skrivit defer. Så ni behöver inte skriva defer längre heller. Så det är lite sådana här bonusar ni får. Men allting kommer med en kostnad, eller hur? Nu är ni så himla vana vid att skriva require och skriva module.export och sådär. Grattis, nu ska ni lära er ett nytt sätt. Jag ska bara se så inte de här frågorna. Det är inte så fasligt annorlunda, men det är lite annorlunda. När vi importerar istället för att köra require så skriver man nyckelordet import. Det här gör ju också att då kan vi se att aha, det här ECMAScript-modulen, för det står import. Står det require så vet vi att det är CommonJS och Node-moduler. Men import, på översta raden har jag sagt här då att importera A som B från foo.js. Och då kan vi titta i foo.js där nere. Då ser vi att i översta fallet så har jag exporterat A som B. Ja, det var ju lite märkligt. De hör inte riktigt ihop de här exemplen, känner jag. Titta på den där. Om vi skriver så där, export, och sen så skriver vi måsvingar och så exporterar vi A till exempel ifrån den här modulen. Då, när jag läser import här uppe så måste A här, den A måste stämma med vad man exporterar. Det här måste vara samma namn liksom. Men jag kan välja att köra import A as B. Då kommer jag att importera A, men i min fil kommer den att heta B nu då istället. Man kan göra, oh just det, jag har inte ens läst på. Import stjärna as namespace from foo.js. Då kommer allting som exporteras från foo kommer att hamna i namespace istället. Namespace.någonting så kommer ni åt det den vägen. Det finns en hel inspelning på det här som ni kan titta på. Jag ska visa hur vi kommer att använda. Det är väldigt sällan vi exporterar liksom variabler och typer på det sättet. Vi kommer att göra på ett lite annat sätt. Vi kommer att exportera klasser nämligen i de flesta fall. Det finns en anledning till att vi kommer att exportera klasser och det är för att vi kommer att jobba ganska mycket med komponenter i den här kursen. Ni kan exportera klass eller använda klasssyntaxen. Ni kan också använda constructor prototype om ni vill det. Men alla exempel och så ni kommer att titta på så kommer det att vara klasssyntaxen, för det är det som man förordar när man jobbar med komponenter. Men ni får, jag tror att det funkar med vilket som. Tittar vi app.js. I app.js har jag valt att importera my class from my class. Och sen i my class så ser ni att jag har gjort en klasssyntax och så bara kör jag export framför den. Exportera klassen my class härifrån. Och då är det viktigt att de här namnen, att den där stämmer med den där.
De måste heta samma sak. Egentligen inte alls jättesvårt, va? Utan ganska enkelt. Och sen kan ni köra här New My Class och så är allting som vanligt. Det är en väldigt liten skillnad egentligen. Sen händer lite andra saker under huven som kan skiljas åt mellan Common JS och ECMAScript-modulen, men då, det är för en helt annan typ av kurs. Vi bygger på det lite till och så tittar vi på hur vi ska göra i den här. Vi ska använda något som heter default exports oftast. Vi har ju förordat att i en fil så exporterar ni bara en klass, eller hur? Eller en typ. Vi vill helst inte att ni har card, deck, player i samma fil. Vi vill att ni har en fil för card, en för player och en för deck till exempel. Och gör ni det och håller er till det och ser till att ha en typ av fil så kan ni använda något som heter default export. Och då skriver jag export default class my class. Då slipper ni använda de här brackets när ni kör import eftersom ni kan bara ta in en sak. Och jag är relativt övertygad om också att här behöver det inte stå my class nu. Ni kan döpa den till precis vad ni vill. Så ni kan import person from my class. Och sen kan ni köra new person här. Fast ni kommer ändå referera till den här my class som ni har här. Men oftast så vill ni ju att de där matchar. Det blir liksom, det finns ju en anledning till att man har döpt klassen till vad den heter. Men om det är någon som har döpt en klass jätteknasigt så kan ni liksom när ni importerar den döpa om den till vad ni vill att den ska heta. Så här skulle jag väl säga att ni kommer att jobba i kursen. Att ni skapar er en klass som gör vad ni vill och så exporterar ni hela den klassen. Och sen i nästa fil så importerar ni den där klassen. Jag vill också att ni observerar att vi har, precis som ni är vana vid i Node.js, så har vi en app.js, eller i Node.js, så har vi en app.js. Och det är lite app.js är den här filen som startar igång allting. Har vi massa beroenden till andra moduler, då importerar vi dem i app.js. Ni skulle ju kunna tänka er att ni istället, om ni vill, här, gör så här. Att ni läser in liksom flera moduler så istället. Det går bra att göra det. Men då måste ni in i våra byggverktyg. Jag kommer prata lite kort om i Webpack. Gå in och konfigurera det verktyget. För det verktyget pekar på app.js och säger att allting utgår därifrån. Så gör ni en sån här förändring så behöver ni gå in i det verktyget och säga att det är inte bara app.js du ska titta. Du ska också titta i My Class och baka ihop det här. Då. Det är den som bygger och gör det här. Build.js åt oss, det är Webpack, men jag kommer nog visa det lite strax. Oj. Ja, nu. Default exports. In this course, ja just det, här ser vi väl en sammanfattning på det här. Så här kommer vi att jobba. Det här är egentligen allt, hela min utläggning kom fram till det här. Det är så, det här ni behöver liksom, om ni ska skriva ner något så den här sliden. Vi jobbar med att lägga in skripten med type module i head. Vi har en no module i bodyn som läser in ett build.js och det är ett skript som automatiskt byggs av våra byggverktyg och gör att vi får kompatibilitet i äldre webbläsare. Det är inte så noga som sagt men kan vara ändå kul att ha med det. Vi importerar med import och inte require. Vi exporterar default-klasser på det där sättet så blir det lätt och tydligt. I mina exempel så kommer jag att ha kört med require i ganska många fall. Require har aldrig varit stött i webbläsarna. Men förr gjorde man som så att man körde med require eftersom det var man var vid från Node. Och sen hade man ett sånt här byggverktyg som tog bort alla require och slog ihop allting och lade i en fil. Och det är så jag har gjort i väldigt många av mina exempel. Så exemplen är aktuella om ni tittar på dem. Det är liksom bara att köra de exemplen med undantaget av att jag använder require och module.exports. Och ni ska använda import/export på det här sättet. Det är enda skillnaden. Men tänk på det bara. Jag har det när jag går igenom övningarna så har jag en inspelning. Där tar jag upp det här. Det står en blänkare om det på den sidan. Men bara tänk på det att i äldre exempel så kör jag med require. Men require kan vi inte använda idag. Det är ju till och med som så, Mats har säkert nämnt det, men jag tror han sa det på föreläsningen om moduler. Att går vi fram 2 år i tiden så tror jag att i 021 då, eller motsvarande,
då kommer vi att köra med ECMAScript-moduler redan från början. För då kommer det också fungera så bra i Node. Nu funkar det ju med lite experimentflaggor och sådana här saker. Men det här kommer nog bli framtiden även för Node, skulle jag tippa på. Det sista jag vill nämna lite, det är det här med utvecklingsverktyg nu då. När ni har suttit och utvecklat i Node så har ni suttit i Visual Studio Code. Ni har debuggat i Visual Studio Code och ni har haft terminalen integrerad i Visual Studio Code. Nu när vi går över till webbläsaren så kommer ni ju fortfarande att sitta och utveckla i Visual Studio Code. Men er kod kommer att köras i er webbläsare. Det finns en massa fancy sätt som ni kan få webbläsaren och Visual Studio Code att börja kommunicera, så ni kan debugga i Visual Studio Code och koppla ihop det med webbläsaren och sådär. Jag tenderar att inte använda det speciellt mycket, för det jag tycker det är smidigare att bara titta i. För sen vill man ändå testa i Firefox, så ska man synka ihop det där också och sådär. Så att jag brukar köra direkt i webbläsaren. Jag ska visa lite hur det ser ut på. Men i webbläsaren så kan ni göra de här sakerna ni är vana vid i Visual Studio. Ni kan använda debuggen, ni kan stoppa exekveringen av era skript. Ni har en konsol ni kan skriva ut till. Ja, det ser likadant ut. Ni kan till och med konfigurera webbläsaren så att den är er utvecklingsmiljö. Men jag skulle nog rekommendera att fortsätta med Visual Studio Code eller någon annan miljö för det. Ni kan göra massvis med saker. Ni känner säkert till att ni kan inspektera HTML och CSS. Det har ni säkert gjort i Runeskurs. Ni har behövt gå in och titta liksom, vad händer här. Hur ser CSS-koden ut? Vi kan gå in och titta på nätverkstrafik. Vi kan debugga JavaScript. Vi kan göra sån här profiling. Det blir ju intressant när det kommer till att ni skriver applikationer som börjar ta lite tid. Och så börjar ni undra, vad är det som tar sån tid i min applikation? Då kan man köra olika typer av profilers för att se, äter det RAM-minne, vad är det som tar tid i min kod? Så kan man liksom analysera koden ur ett tidsperspektiv. Vi kommer att titta jättemycket på det i den här kursen. Och vi har en konsol. Jag ska bara visa lite så att ni får i alla fall en känsla för. Det är ju lite olika tangentbordskombinationer beroende på Windows, Mac, Linux och så vidare. Men ni kan ju alltid gå in i en inspect i webbläsaren så här. Ska jag dra upp den här lite så vi får lite storlek. Och den här känner ni nog till lite. Ni har nog varit inne och tittat. Och det här är ju guld för er som utvecklar idag. När jag började med det här för 20 år sedan så fanns det inte utvecklingsverktyg i webbläsarna. Då fick man konsollogga. Jo, det fanns en konsol, så fick man konsollogga lite. Sen kom Firefox och ett plugin som heter Firebug. Det var där den liksom moderna debuggmiljön skapades. Och sen nu har vi ju bra utvecklingsverktyg i alla webbläsare. Och det är till och med så att man tävlar lite om att ha de bästa utvecklingsverktygen. Liksom ett browser wars återigen. Fast nu vill man attrahera utvecklarna med bra utvecklingsverktyg istället. Så Firefox har lite coola grejer som inte finns i Chrome och tvärtom. Då kan vi titta. Vi har en konsol här. Här ser vi ju, här får vi felmeddelanden nu som har hänt på den här sidan. Ja, det verkar inte som att den ville läsa den där CSS-filen till exempel, för att det är någon MIME-typ som inte stämmer. Det är något fel i den här presentationsprogramvaren. Här kan vi, nu om vi vill skriva JavaScript så kan vi skriva. Ni kan skriva, exekvera JavaScript på vilken sajt ni vill på nätet. Ni bara skriver JavaScript rakt upp och ner i URL:en. Det är en liten sån här perk som man har som utvecklare. Ni skriver JavaScript först. Nu tittar vissa på mig som jag skojar med, men det gör jag inte. Alltså, ni kan skriva JavaScript här. Vi kan väl skriva en console log, så tar vi document.body bara för att titta. Sådär. Pang, boom. Då fick vi konsolen nu, så skrev den ut. Jag ville skriva ut body-elementet helt enkelt. Då tittar vi här, om då har vi bodyn här. Så här finns den och så kan ni gå in och titta. Nu har den presenterat den här lite snyggt, inte bara i text utan den fattar att bodyn är ett DOM-element. Och då skriver den ut det på det här sättet. Ska se om vi kan. Finns väl inga. Console.log Dokument. Nej, jag skrev nog fel. Ja. Ja, det är ju lite lättare då, nästa steg, att skriva direkt i konsolen. Och här kan vi ju, precis som om ni kör Node till exempel, så skriver ni Node, då får ni upp en konsol. Ni kan jobba på samma sätt här. Let i lika med 10. Vad hände med i nu tror ni? Var hamnade den? Vi ser vilka som har lyssnat. Window-objektet. Console.log window.i. Där borde den vara.
Det var den inte. Ja, har de gjort om det? Nej, det var surt. Skulle jag glänsa och så funkar det inte. Om vi skriver let window. Det är jag lite förvånad över, för så funkade det tidigare. Vad gör jag för fel? Nej, let kan jag inte ha i det fallet. Window.i 11. Ja, det är bra, man ska inte lägga grejer på window-objektet, men det gick att göra på det sättet fortfarande i alla fall. Då kanske konsolen kör i en egen namnrymd faktiskt, som är, inte är på window-objektet. Ja, man läser något varje dag. Ja. Varför vill man skriva JavaScript i URL? Man har alltid kunnat det. Du kan ju göra lite sådana här grejer att du vill ladda. Det finns något som heter scriptlets, heter det väl. Alltså du kan ha bokmärken som inte bara är bokmärket till sidan, utan också lägger på skript som körs automatiskt på den sidan. Så du kan, du vet att du till exempel alltid vill göra, när du går in på Aftonbladet så vill du alltid klicka ner den här förbannade annonsen som kommer upp. Då kan du lägga på ett JavaScript efter aftonbladet.se vars enda uppgift är att klicka ner den annonsen. Så att när du använder ditt bokmärke så ser du aldrig annonsen. Alltså, så du kan ju göra lite sådana här grejer. Du kan skripta liksom de sidor som du besöker ofta och vill ha lite sådana tricks för dig på. Ja, men konsolen, väldigt lik som ni är vana vid. Men det är här det hamnar om ni skriver konsol.log. Det kan ju vara bra att veta i alla fall. Ni kan gå in under sources. Här finns ju alla filerna som har laddats ner i webbläsaren och som exekveras. Det är här ni hittar era JavaScript. Den här presentationen, den har ett JavaScript här som heter reveal.js. Så här hittar ni koden. Nu kan jag ju tycka att sen när vi kanske produktionssätter våra applikationer, då kan man plocka bort alla kommentarer och sådär. Men när vi sitter och utvecklar, är det här viktigt att rad 98 här, att 98 är samma rad i webbläsaren som det är i vår utvecklingsmiljö, för att vi sitter och jobbar i båda samtidigt. Men vi kan ju sätta en breakpoint här till exempel, sådär. Sen laddar vi om sidan och då stannar sidladdningen på den här, och så är det precis som en vanlig debugger, va? Vi ser där uppe, vi har pausat i debuggen, vi har de här vanliga symbolerna, ni vet, hoppa över, gå in i och så vidare. Det funkar på samma sätt. Alla debuggers är väldigt lika. Ni har watches, ni har callstack. Ja. Ni känner igen det här. Det ser bara lite annorlunda ut. Givetvis kan ni ta loss det här fönstret och ha det på en annan skärm också, vilket kan vara skönt om man har flera skärmar. Det finns ett kort kommando om ni vill stanna debuggen någonstans. Om ni sitter i Visual Studio Code och så vill ni stanna debuggen, då kan ni skriva så där. Jag tror ni måste ni ha ett semikolon, behöver ni nog inte. Ja, nu kan jag inte ladda om sidan, för då kommer ju den här koden att försvinna då. Men om ni sitter i Visual Studio Code och skriver debugger och sparar och sen laddar om sidan i webbläsaren, så stannar debuggen på den raden. Så det är ett lite smidigt sätt om ni inte vill gå in och peka på en speciell rad och det stannar debuggen. Network-fliken, har ni kikat på den? I någon annan kurs? Vi gör en sån. Går vi in i Network. Aftonbladet är ju alltid punkt roligt då. Sådär. Här ser ni ju nu allting som rabblar här. Det är ju alla nätverksanrop som Aftonbladet gör. I det här fallet 187 stycken anrop till servern för att ladda in startsidan på Aftonbladet. Det är 3 megabyte storlek. Och här kan ni få en detaljerad vy över hur sakerna har laddats. Så här. Lite så som jag visade med att skriptet kommer att laddas kanske parallellt men sen exekveras i slutet och sånt där. Den typen av grej kan man ju undersöka och titta på här. Ni ser också hur lång tid allting tar, om det är cachat eller inte, vilken status vi har fått och så vidare. Den kan vara lite intressant att kika på i alla fall. Performance, därunder kan ni starta inspelningar för att mäta olika saker. Jag kommer inte att titta speciellt mycket på det, men ni kan mäta minnesanvändning och sådana saker. Finns nog under memory också. Ja, det kanske är specifikt minnesanvändning. Application kommer vi att använda en del. Här kan ni hitta då olika lagringsytor i webbläsaren. Till exempel local storage och session storage och service workers och annat. Service workers är ju lite spännande, för det är alltså små JavaScript kan man säga, som installerade i webbläsaren från olika sajter ni har besökt. Som då kan användas för att ta upp notifieringar till exempel.
Varför har jag inte visa för alla sajter? Ja, och lite cachning och så, då kan man gå in här och undersöka vad har vi i local storage, alltså den här lagringen som finns i webbläsaren, som vi också kommer att använda och titta på i de första uppgifterna här. Ja, det är väl det. Ni känner ju till den här. Det kan också vara bara, jag tror att det är som så om vi laddar om sidan. Men jag väljer ett element där, så ser ni att det kanske ni har upptäckt att ni får där att det står lika med $0, va? Är det någon som har tänkt på vad det där betyder? För nu har ni valt det där med muspekaren. Då kan ni gå in i konsolen. Sen kan ni komma åt objektet. Dollar kan man ju använda på variabler i JavaScript. Så noll här är det elementet som ni har valt med muspekaren. Vilket kan vara väldigt smidigt om man behöver debugga någonting. Så kan man alltid liksom markera det där elementet med muspekaren. Och sen kan man alltid referera det med JavaScript med dollartecknet. Det där är någonting ni bara kan göra såklart här i utvecklingsmiljön. Det är ju ingenting när ni, eller i den här i webbläsaren när ni vill debugga och titta. Det blir ju ingenting ni kan använda er av när ni sitter och utvecklar. Ni kan inte skriva $0 i Visual Studio och produktionssätta den koden. För att det är ju just här och nu som $0 betyder det jag klickade på. Tro till och med att om jag klickar på något annat, ska vi se om den blir $1 eller om den, hur den gör. Om jag klickar på den istället. Nej, den blir också 0 nu. Så ni ser den uppdaterar ju hela tiden till det jag klickat på, blir hela tiden $0. Och det finns massvis med sådana där trick ni kan hålla på med i webbläsaren. Jag har länkat till en föreläsning där man går igenom just webbläsarens utvecklingsverktyg lite mer ingående. Den har några år på nacken. Kan vara vettig att kika på ändå. Kanske har kommit en uppdatering man kan kolla på. Vi ska gå till kursens webbplats. Vi är ju på den här browsern JavaScript. Jag har länkat ett antal resurser här nämligen. Och då funkar det ju som så här i den här kursen. Att givetvis är föreläsningen, jag kan inte säga att föreläsningen är obligatorisk, men det vore ju dumt av er om ni inte tittar på föreläsningen, och ni som tittar på den har ju redan tittat på den. Men det bör ni ju göra. Ni har läsanvisningar till boken också i det fallet. Och ni har externa resurser. De här är inte någonting som ni måste ha läst igenom. Men jag kan ju tipsa om att vi brukar dra en god fråga på examinationen på någon av de här, bara för att se om ni har gjort det. Därmed inte sagt att ni blir underkända om ni inte klarar den, men jag menar, vill ni upp på de lite fancy betygen, då får man väl också läsa lite teori, tänker jag. Här finns lite goa. A Trip to the Zoo tycker jag ni ska titta på från Nordic JS i Stockholm för några år sedan. Jätteintressant kring hur den här JavaScript engine, hur racet är liksom kring det här, hur mycket tid Google, Microsoft, Mozilla krämar ner i att optimera JavaScript-motorn för att få en snabb surfupplevelse. Det är liksom det man tävlar om, att ju snabbare JavaScript-motor, desto bättre upplevelse för användarna, och de tävlar om det här hela tiden. Titta på den, sjukt intressant, hur man till och med kan se att i vissa fall så är JavaScript-koden snabbare än C++-koden som bygger upp webbläsaren. För att man har liksom lyckats optimerade på ett sätt som man har svårt som utvecklare att göra, skriva kod så bra i C++. Det är lite häftigt. Och det här är ju någonting som man ska ha med sig också, tycker jag, att många kan skratta lite åt JavaScript och ja, det där är bara ett leksaksspråk, det går inte att göra så allvarliga grejer. Och ja, alltså mycket av det vi gör med JavaScript idag, det är att skiffla små mängder med data och uppdatera lite boxar för användaren och så. Det är inte tunga liksom nukleära atom så här modeller och väderdata och liksom den typen av uträkningar vi gör i webbläsaren. Då har man ju stora datacenter för att göra, givetvis. Men det går att göra mer och mer i webbläsaren. Mats har hållit på att experimentera lite med en kurs som treorna läser nu i Web Intelligence, där man tittar på maskininlärning till exempel. Och Mats tror jag löste de uppgifterna i JavaScript i klienten och får hyfsat bra prestanda för liksom så här ansikts, jag vet inte vad det kan vara. Är det ansiktsigenkänning eller något om någon kanin eller öron? Nej, jag minns inte vad det var. Men det är någonting i alla fall han gör i den där kursen. Och gör det klienten och det funkar hyfsat. Men han märker att där kanske man inte ödslar så här for each-loopar överallt. Utan man kanske använder en for-loop för att det blir mycket mer effektivt. Och så där. Men JavaScript är duktigt. Och det är faktiskt som så att i webbläsaren också i V8 så är vissa delar kompilerade idag. Alltså viss del av koden. Det mesta tolkas ju i realtid, men det finns en speciell del, om det är crankshaft den heter, som faktiskt kompilerar delar
av den koden som exekveras också, så att den blir ännu snabbare att köra. Och det är det, A Trip to the Zoo kan hon tjejen som föreläser där prata lite om de bitarna. Finns lite om moduler, hur det funkar, och det här är några sådana här crash course i Chrome Developer Tools. Ta gärna så bara titta, sök crash course developer tools YouTube, kolla på den liksom populäraste, bara för att få en känsla, för ni kan spara så mycket tid om ni bara har liksom så här enkla verktygen som man kan nyttja och tricken man kan nyttja i debuggen i webbläsaren. Det kommer ni att tjäna mycket på. Okej, jag har pratat om JavaScript och sådär nu. Nu kan ni, om ni vill, börja gå på övningarna. Men vi behöver nästa vecka också för vad vi, alltså, vi kan länka ihop allting i övningarna just nu. Vi kan liksom komma igång med övningen, men vi kan inte göra det som övningen består av. Vi kan inte påverka element på sidan. Vi kan inte flytta om saker. Vi kan inte skjuta in ny text, ta bort text, minimera, maximera saker och sådär. Utan det är det vi kommer att titta på nästa vecka, hur vi gör det. Nästa vecka är den viktigaste föreläsningsveckan ur den här kursens perspektiv, skulle jag vilja säga. Där tittar vi. Då förstår man delarna som rör nästa vecka, så klarar man kursen hyfsat enkelt. Sen efter det är det bara lullul. Så här, lite roligare grejer och lite asynkron kommunikation kommer. Det kan vara lite knepigt, men det är bara en förlängning av vad jag går igenom nästa vecka. Så nästa vecka viktig. Då pratar vi domän, Document Object Model, och vi pratar om händelser och händelsestyrd programmering, som är ett annat sätt att tänka för er nu. Nu ska vi lämna det här sekventiella uppifrån och ner. Nu ska vi, kommer det in en annan sak och stöka till det när vi tänker programflöden. Men det tar vi nästa vecka. Så lycka till med det, så ses vi om en vecka helt enkelt.